roligt att man har lite förväntningar nu när man ska ut och resa lite grann. Ja, skoj. Kom ut lite. Ja, det ska bli jätteroligt att komma till Norrköping och träffa lite andra människor. Ja, jo, visst det är roligt. Det måste man göra. Man måste det, visst. Man sitter hemma mellan väggarna ibland. Ja, det är tråkigt. Jo, visst. Så det ska bli jätteskoj. Ja, det blir det. Ja, du brukar väl titta på kaféet? Ja, ibland. Inte att jag hinner. Nej. Förstår du? Jag slutar ju 16. Ja. Så att du kan se Ragnar Dahlberg. Jajamän, emellanåt då. Ja. Min lille favorit. Kanske inte i din, men i min, vet du. Jo, han svev det. Ja. Lära min väninna, hon är uppåt också. Hon tycker det ska bli härligt att få vara med. När var detta då? Ska vara på fredag. Man får se Ragnar i alla fall i kvället. Ja, det är huvudsaken. Det är huvudsaken. Han är lättsam. Ragnar Dahlberg, han är lättsam. Ja, han är det. Han är Ja, du klarar det. Äntligen är vi på väg. Ja, det var på tiden som jag väntade på detta. Ja, vi har ju pratat om det länge. Vi skulle åka. Ja, just det. Men det har blivit ganska jobbigt med vädret, ja. Ja, det är hemskt. Jag ska säga god morgon och välkomna till allihop på Hemmets Journals resa till Norrköping och Café Norrköping. Vi har ju rest en liten stund, men nu har vi hämtat de sista resenärerna i Lidköping. Så nu är vi allihop. Och sedan ska vi då åka vidare för att få lunch i Ljungsbro vid Cloettas fabrik där. Ja, och sen när vi har fått möjlighet att handla choklad så ska vi förstås vidare till Norrköping. Där ni hinner få en stund på hotellet innan vi ska bege oss ut till Folkborgen där de just spelar in Café Norrköping. Och till Ragnar Dahlberg förstås. Svärmorsdrömmen som ni vet och känner till alla. Och vi ska se imorgon på rundturen vad vi har för guide. Ibland brukar vi få reda på vart han bor. De brukar peka ut vart han bor och sådär. Ibland har vi mött hans dotter på stan. Och så vi brukar träffa på och få reda på en hel del om Ragnar. Dansa med Ragnar, men det blir inget. Nej, det är ingen dans idag. Det är bara på torsdag. Ja, jag vet det. Ja, tyvärr. Annars kan vi ha fått en tryckare onsdagar, med. Torsdagar, en tryckare. Jag tror inte han klarar av det. Nej. Jag såg igår att han har en slät ring, så vi har ingen chans, vet du. Ingen risk. Nej, inte jag i alla fall. Ha? Nej, det får vi inte hoppas. Att det blir åt det hållet, vet du. Det vet en alltid lång steg. Nej, det är klart. Det kan ju ändra sig snabbt. Det ser så mycket konstigt, vet du, nu så. På TV visar de ju en hel del. Konstigt? Ja, mycket konstigt som händer i världen. Men en dag hette hon Helge och nästa dag heter han David. Ja, just precis. Hon kommer från lasarettet. Ja. Nej, jag har du alldeles rätt i. Alldeles riktigt som du säger. Hur länge dröjer innan vi får kaffe? Kaffe. Viskepinnen skulle vi ha. Ja, visst ska vi ha det. Och några glas kan vi göra det. Ja, men fixa några glas då. Så kan vi lätta oss. Det ska vi... Har ni du avlingar? Men det är ju andra som avspelar den här rollen. Vi har väl så grejer med oss, vet du väl? Inga problem. Vi kommer fram och får se han. Ja, han med ärret. Han med ärret framför. Ja. Han är inte dum, ser du. Nej, jag tittade på han igår. Ja, det gjorde du. Han var ju dans. Det var synd vi inte var där då. Ja, jag tänkte på dig. Tänkte på mig? Ja, jag tänkte det skulle Sonja vara med. Ja, det var väl länge sedan man tog sig en sväng om, men takterna sitter nog i, vet du. Det gör det säkert. Ja, man får försöka ha lite roligt. Ja, det får vi göra. Så roligt vi kan få det. Ja, vi får det roligt. Jajamän, vet du väl. Hon är så alltid. Många som tänker på oss också, vet du. Jajamän, många som är avundsjuka vi har åkt. Jag tänker det. Åh, om vi hade fått åka med ändå. Ska de ut och resa, du vet väl hur det är. Jo, det hörde vi väl. Ni ska få höra en liten godmorgonvisa med Fred Åkerström. Jag ger dig min morgon, jag ger dig min dag, sjunger han. Återigen gryr dagen vid din bleka skuldra. Genom frostigt glas syns solen som en huldra. Ditt hår
det flyter över hela kudden. Om du var vaken skulle jag ge dig allt det där jag aldrig ger dig. Men du, jag ger dig min morgon, jag ger dig min dag. Vår gardin, den böljar svagt där solen strömmar. Långt bakom ditt öga. Det hade ju varit roligt om Tage hade varit med. Ja, det hade det verkligen varit. Men nu är det ju som det är, visst du, när han blev sjuk och det blev så tråkigt. När han kom hem då, visst du, hade varit och handlat och frågade var jag var. Var är Sonja? Jag sitter ju här, sa jag. Då sa han, ja men var är Sonja? Men jag är ju här. Och sen började det ju successivt och så blev det ju sämre och sämre. Och till slut så blir det ju att man klarar inte av vissa saker och man orkar bara inte. Och man vill ju inte lämna honom heller, för det var ju det finaste jag hade. Jo, så var det honom. Var ju snäll och jättegullig. Det säger ju alla där uppe på Kallebäck där han är, att han, det syns att det, för man förstår att han har varit väldigt snäll. Ja, vet du, men, jo. Ja. Men det är ju härligt att vi är på väg i alla fall. Ja, för att se till nu att han är dålig och sådär. Mm. Men du kanske kan tala om det för honom när vi kommer. Visst. Så kan jag berätta att visst, vi har varit. Men kanske förstår något. Det är konstigt ju, för jag sitter faktiskt och pratar till honom som, kommer du ihåg det? Kommer du ihåg det? Så här, kommer, känner du, ja, minns du det? Nej, det gör jag inte. Nej, så det. Nej, men utan det är nog riktigt, man ska göra så. Ja, det är precis som att han var som vanligt då liksom. Och han tittar ju på mig och då kan han säga ja ibland, men man vet ju inte liksom. Nej, kan, men det kan väl hända någon, någon gång kan det vara. Så slår det ju till, det märker man när man pratar med honom. Jo. Så att det förstår jag. Så är det. Middagen blir ganska så sent, 8:15-9:15 ikväll, om det är någon som undrar. Bara för att vi ska ha tid efter programmet och träffa Ragnar Dahlberg, om ni så önskar. Krama honom och ta kort och fråga hur han mår och hur han har det med kärleken. Och jag hörde att några av damerna diskuterade hans civilstånd när vi åt lunch. Och jag vet inte om jag kan, om jag glädjer er eller förstör glädjen för er när jag säger att han är förlovad. Lyckligt förlovad, vad jag vet än så länge. Och han löste det ju så praktiskt att han skulle ju till Karibien på en sån här dansbandskryssning, läste ni säkert i tidningarna. Där vikingarna var med och massa, nej de var inte med, ja det var flera dansband i alla fall. Arvingarna bland annat var med på den här kryssningen. Och Ragnar Dahlberg då som konferencier. Och då bjöd han med sin fästmö och de passade på att förlova sig där på en strand. Med lite gott att dricka. Förlåt? Vad de var i baddräkt. Om de var i baddräkt när de förlovade sig. Ja, det förtäljer inte historien. Oh, men det var fint. Det tyckte jag var jättesnyggt. Ja. Mår du? Kan man ha till sommaren? Jajamän. Den ska jag ha. Vad är det för storlek på den? Det är medium. Ja, det räcker till mig. Jag skulle ha med 2X framför. Ja, det finns 2X. 2X finns det. Ja, det har jag med om. Fullt i garderoben. De är lätta att sätta upp. Ja, de är det. Titta nu, för det är två olika motiv. Excel stod det på den? Ja, visst. Var det den du hade med tre tjejer på? Ja, jag hade den med tre tjejer. Sen finns det en med fyra också. Fyra tjejer? Ja, ser du? Det är två bilder. Ja, då är det en större, så det, då går den nog på mig bättre. Jaha, det är den då. Ja, det är på väg. Vi är på väg till... Ska krama... Krama om han, Ragnar Dahlberg. Hälsa från oss. Ja, ska jag göra. Det ska jag äta. Ja, det låter bra. Trevlig resa. Tackar. Var det medium du hade på det? Ja. Men den är så stor ut, då räcker den. Ja, den räcker. Ja. Det blir nog bra. Akta dig om man träffar den och inte räcker. Då blir det grejer, tror du. Jag tänker, ja med den. Tjoho! Ja! Jag köpte den här. Jag köpte den här. Du ska ha en sån, vet du. Ja, det var vackert. Oh, den var fin.
Hon har, men du ska ha den andra också, va? Den ska du ha. Du ska ha bägge två. 10 kronor stort, det är billigt. Ja, det är billigt. Ja, det kan du gott. Ja, hon har älgarna också. Men här är en annan, kan du? Åh, så söt. Ja, det har jag sett. Vakta de små barnen. Nu ska de ramla i vattnet. Det är ju ängel. Han kanske behöver ha en ängel. Han kanske behöver ha... Det där med blommorna, det kan jag köpa till henne. Ska du köpa den till henne? Nej, köpte du den till henne? Ja, det var ju du som snackade om det. Den här den under med blommorna. Den var fin. Den passade till henne. Då ska du vara överlämnare till honom. Köp den då till honom. Du ska inte bara snacka, du. Nu har vi visserligen åkt en stund, men jag tänkte läsa en liten berättelse som jag har. Och den handlar om blodet. Blodet kommer från näsan och är rött. Också i tummen och de andra fingrarna finns blod som kommer fram om man skär sig med en skarp kniv. Det ska också vara blod i hjärtat, även om man inte kan se det. Blodet brukas ofta under kriget till att försvara landet med, samt i blodkorv och blodpudding. Hästar har väldigt mycket blod och då kallas de fullblodshästar. De människor som har det bästa blodet kallas adelsmän och grevar. Deras blod är blått och tjockt. Jag ska nästan uppsatt till mig. Jag tog en gammal grön halsduk. Jag trodde jag skulle se bra ut. Ja, du vet det. Så ljus, vet du. Passar det den färgen där? Nej, vet jag inte. Ja. Jag först vet att det är lite höst. Det gör det på gamla kärringar också. Jo. Känner man väl. Ja. Känner man sig alltid lite bättre. Ja, visst. Man tror att man är 20 år yngre, vet du väl. Ja, men man är ju det innanför. Ja, det är klart. Och det är liksom i huvudsaken. Ja. Att det man har inuti, vet du. Ja, jag tycker det är så dumt att säga, du är gammal. Visst, inte gammal inte här. Nej, då. Nej. Inte gammal. Nej, inte innanför. Det kan väl låtsas att vi är 25. Kan ju leka det i alla fall. Så, jag säger, vet du vad jag säger? 17. Ja, inte ett år mer. Nej. Det är riktigt. Nej, det försöker jag ju vara, vet du. Ja. Annars blir det för tungt. Ja. Och nu var det länge sedan vi sprang på Räntmästargatan nu. Ja. När du likte. Ja, du. Det var då det. Kära någon. Det är nog rosa. Kan inte fatta vad dessa åren har tagit vägen. Nej. Jag begriper inte. Nej. Men det är ju det att vi har och sett. Och du som var så smal och fin. Kära någon, du var ju så smal. Och jag har ju alltid varit lite kraftig, men du var ju som en liten sulfid. Tyvärr, du var inte bra det heller. Nej, det var inte bra det heller. Nej, det fick man nog hitta. Ja. Trevligt att träffa han. Ska jag ta en autograf? Ja, visst. Synd, glömde kom. Ja, det var synd att jag glömde kom. Alla detaljer om tider och inträde och vart vi ska sitta och så vidare ska ni få senare. Vi träffade i alla fall hans fästmö när vi var på sommarkafé. Vi har ju åkt på kaféet i ganska så många år, ett antal gånger, både jag och Alf, och då var vi i alla fall på sommarkaféet och det var dåligt väder och ruskigt väder, och då hjälper de till, hela familjen. Sommarkaféet är nästan som ett familjeföretag. Då stod fästmön där och tog emot biljetter och hjälpte oss in i en tjock tröja och en stor röd keps nedtryckt på skallen och var precis som en alldeles vanlig människa. Och det är ju även Ragnar Dahlberg när man kommer honom nära. Och sen hjälpte hon till att sälja korv och kaffe, och så det var inga problem. Och även hans döttrar var där och serverade oss kaffe. Han har en dotter som är lite punkare, eller vad man nu kallar det, med blått hår och ja, häftiga jackor och skor och tröjor. Och ni känner till hur de ser ut. Men hon var så vänlig så bjöd på kaffe och massarin och allt var det väl. Vad gör man? Tom har varit så enig hela tiden. Ja, han har varit så snäll. Ja, tråkigt att det kan bli så. Ja, så man saknar ju honom när man är på register och sådär. Ja. Har man ju liksom ingen lust att åka, vet du va? Nej, det blir så. Men så får man ju ta sig i kragen, som mamma säger, att du ska inte sitta hemma. Man ska nog åka ut lite grann och se och prata med andra människor och komma bort ifrån. Ja. Om det än bara är 2 dagar så... Ja. Jo, det är nog väldigt mycket sen. Har man lite roligt att tänka på. Ja, visst.
Sen tycker jag det ska bli roligt att åka buss, för det var ju så länge sedan man gjorde det, vet du. Ja, visst, det är ju skoj. Ja. Man kanske blir vacker som en dag. Det blir det. Så har ju mamma, hon bara tjatar på mig. Ja. Ut och rit, ut och rit. Tänk inte på mig. Du behöver inte tänka på mig. Och du har haft det tillräckligt med tag och att han har varit sjuk. Jo, det är klart det har varit jobbigt för dig nu. Med visst, mamma. Men du visst, så tänker man ju så här, man kan ju inte lämna henne heller. Nej. Liksom va? Så att man tänker, så man, då blir man liksom orolig. Tänk om det händer någonting om man är borta. Jo, det är klart. Ja, visst. Men hon säger, du ska inte tänka så, du ska inte tänka så. Det där hör man ju igen liksom då från henne. Ja, visst. Men då sitter det där i bakhuvudet. Jo, det är klart. Visst, ja. Man är ju orolig. Man är ju så. Ja. Och det tror jag hon hade varit likadan. Ja. Om det hade varit tvärtom liksom. Mm. Men hon menar ju väl. Jo, visst gör hon, det är klart. Ja. Hon tycker att du kommer ut lite, vet du, rör dig. Man får vara glad att man har sin lilla mamma. Jajamän, absolut. När hon talade om att hon skulle resa så blev jag så glad, men då var ju det att ja, men jag åker ifrån dig. Och då sa jag till henne, ska inte bekymra mig, för jag klarar mig så länge jag har mina ben, så jag kan gå och kan både handla och klara mig både med matlagning och allt. Så att jag har det bra, jag behöver inte alls bry dig om mig. Men hon som gick in på toaletten, hon kom aldrig ut igen. Såg han när du gick ut? Ja, såg han när du gick in, men ni aldrig kom ut. Men det är sån där glad skit. Det är härligt för sådana människor. Jag lever ju bara en gång också. Vad sa du? Jag lever ju bara en gång. Ja, men det är riktigt. Jag håller fullständigt med det. Man måste ta vara på alla tillfällen, vet du. Ja. Det är så sant som det är sagt. Det är roligt när man kan prata. Men det är inte alla människor som förstår när man hämtar. Nej, nej. Men de är det ju synd om. Ja, men jag skämtar så regel aldrig ut. Gör du inte det? Nej, han menar att man säger, jag förstår det. Ja, ja. Nödsignal igen. Det är ingen som hjälper gruppen där nere. Toaletten? Ja. Jag har blinkande lampor. Men det är ju rött där uppe då. Det syns när det är upptaget. Ja, det lyser där uppe, ja. Nu kommer han. Nu kommer han nu. Och du klarade krisen. Det fick klara som ingenting. Det är fina toaletter. Det är trångt. Ja. Jag sa ju att du skulle packa in. För det. Har du någonsin provat? Kan jag ta provat än? Då ska vi se. Niklas 33. 33. Och Gustav 57. 57. Olle 65. 65. Och det är ju en sjukdom. Men ändå så, det blir ju liksom, han lider ju inte så mycket av det. Nej. Som vad jag då liksom gör som ser honom, och när man åker dit och nästan var och varannan dag. Mm. Så man längtar ju efter den här karen. Mm. Ja, det är klart. Ja, för man tycker så mycket om. Ja. Men vad ska man göra åt det? Men han är väl nöjd, för han bryr sig aldrig om att jag går. Han gör inte Nej, han gör inte det, ser du. Och det är väl det som gör att jag orkar liksom gå ifrån honom och orkar ha honom där. Jo. Annars hade man nog inte orkat gå så ofta till honom. Nej, det förstår jag. Han blir glad när man kommer. Ja, han känner igen det och så. Ja, ja. Mm. Han känner igen mamma när hon är med och sådär. Ja, han gör det. Ja. Så det är ju fint. Men så det ser man ju så många andra också, så man blir lite deprimerad av alla andra man ser runt omkring. Visst, det är klart. Visst, det är ju deppigt. Men det är som jag säger, man vet ju inte. Man kan ju hamna i samma situation själv. Nej, man inte vet. Nej, ingen har löfte för morgondagen, brukar jag säga. Nej, det är riktigt. Bertil 11 11
Ingvar 26 26. Nu får ni snart ropa, för nu är vi snart framme i Norrköping. Nu var det bingo. Är det bingo? Stämmer det? Ja, då kommer jag. Då ska vi se. Var det bingo? Ska vi se så inte jag förstör det här för dig. Så tror jag det var. Nej då, det stämmer bra det. Det var den, varsågod. Och det var vinsten. Tack ska du ha. Tack för det. Ja, vi godvisste. Klarar vi oss bra? Ja, det hoppas jag. Vi behöver lite sött, du och jag, vet du. Ja. Pigga upp oss lite grann. Och sen imorgon så kanske vi har tur och får se var han bor, om det är så han har flyttat eller om han ska flytta. Jag vet inte, de har köpt Södra stationen som den kallas i Norrköping, där han ska bo med sin familj, en gammal järnvägsstation. Vi får se vad guiden visar imorgon. Ja, annars, vad säger man mer om kaféet? Vi brukar ha väldigt trevligt där. Och som sagt, vad det finns tid efteråt då att köpa souvenirer och prata med Ragnar, eller om man nu vill ha en autograf eller vad det kan vara. Insomnad kafévärd med vass advokat. Vad är detta? Ragnar Dahlberg gör sitt 12:e år som värd för Café Norrköping. Det betyder att han gjort över 460 program. När man i veckans nypremiär ser honom intervjua flärtidningsdrottning Amalia Adamo, förleds man i några sekunder tro att det gjort honom till en god lyssnare. Det är fel. Han har somnat. Han håller för 100 gubbar inte somnat. Nej. Vad fräcka de är. Vad står det? Är det inte så att ni har hämtat idéer till den här tidningen utomlands, undrar Ragnar Dahlberg urvaket några sekunder senare. Urvaket. Om de är fräckade, hur kan de med så skriva var, så? Jag tycker det var bra. Sedan skruvar han besvärat på sig när Amelia talar om farliga ämnen som kvinnors och mäns inställning till om toalettringen ska vara uppe eller nere. Det var det barnsligaste jag har hört. Tupp som skit, va? Ja, det tycker jag var så dumt om honom. Aha. Hur kan de skriva sånt? Ja, kan man fråga sig. Nej, det är rena avundsjukan, tror jag. Tror jag också. De ska bara ha någon, de kan aldrig tala om någonting som är bra. Är men när det får massa skit, vet du, då är det lätt att skriva så. Ja, fruktansvärt. Han som är så rar. Ja. Ja, det är lite avundsjukan. Han är omtyckt. Han är för mycket omtyckt. Ja, alltid ritade någon. Ja, just det. Sådana är det. Ja, alla tjejer gillar Ragnar. Ja, tror jag. Mamma är gugglad i honom. Ja. Jag vet när Tage var hemma när han var bra, så tyckte han att det var det bästa programmet. Ja, men det har det varit hela tiden. Jag har bara tittat nästan på Café Norrköping, på alla program. Ja, vet du. Det andra är ingenting av, tycker inte nej, jag. Nej, det tycker inte jag heller. Jag tycker det är bra att de tar upp de här gamla sakerna. Ja, och det tycker jag är roligt visst, med. Ja, visst, det är roligt. Ja. Men det är klart, ska de spötta på någon, vet du, så gör de ju det med besked. Ja, ja. Sådana är det. Tyvärr. Tyvärr. Inte mycket vi kan göra åt det. Vi kan bara göra att vi tycker om honom ändå. Ja, men det vet du väl. Vi är lite avundsjuka för att han ser bra ut och är gullig. Ja. Men om han nu kanske gör någonting som inte de tycker om, så behöver de inte skriva ner honom för det. Nej, men han var ju förkyld. Ja, det är klart att han var. Mm. Han kan väl bli då ha sina roliga dagar precis som alla andra. Just det. Kul tv-ruta med annat än dansband, fånlekar och svammel. Vad med, det är väl mer svammel, det andra skiten de har än detta. Mm. Tror inte jag. Jag som prenumererar på den, jag får nog lägga av med den då. Vad heter han? Han som har skrivit? Ja. Stefan Löfgren. Ja. Den har inte jag sett förut, ibland så tittar jag ju sådär. När de har sådana där tv-recensioner, tv-kröniker. Ja, det var ju synd att det var Göteborgsposten. Och den har jag gått med den tidningen en gång i min ungdom. När jag var lite yngre och skulle tjäna lite pengar. Ja. Och mamma som har gått med den från 1939 till hon gick i pension. Hon sprang med den och så skriver de någon skit om våran där. De vill ragna. Mm. Det trodde jag det inte. Det vill vi inte. Nej, det vill vi inte. Det får de alltid lägga av med. Så får de göra. God afton! Ja, jag skulle bara i all enkelhet hälsa er hjärtligt välkomna till 38 minuter och 30 sekunders direktsändning av Café Norrköping. Har du varit där förut? Nej. Jag vet att det är folk är ända från Umeå som era kuststräckar ner och det är folk från Göteborg. Har vi göteborgarna?
En applåd för dessa tappra göteborgare. Ja. Men vi ska ha trevligt. Kan ni skratta? Ja. Kan ni applådera? Ja. Hallå. Det kommer andra som behöver dem bättre än jag. Ragnar Dahlberg, den gamla kommunen. Ragnar Dahlberg, han kommer efteråt att sitta här ute i foajén. Och det är fint framför alla kommer att fotografera honom med 38 olika ställningar. Det gör han inte. Jo, där ute har vi också en liten shop, en affär där ni kan köpa souvenirer och ta med. Allting från enkla små kort, via nålar, pins, paraplyer, muggar, tekannor, kortlekar, det vet ni. Ja. Och grannen sitter då och skriver autografer och köper ut ett litet kort, eller köper fem kort, va? Och så skickar du till alla dina vänner i Sundsvall. Och så skriver du hälsningar från Viola. Och så skriver han, och grannen skriver han under. Då säger han så, hon har fått ihop det för Ragnar Dahlberg. Det säger han, alla från postbruken på Sundsvall hem ner till Bergsgatan där du bor. Och är det så, jag menar, det har aldrig hänt förut att någon har blivit akterseglad av någon buss, va? Men skulle det hända, va? Då har Ragnar Dahlberg lovat att personligen skjutsa hem vederbörande i sin egen bil. Åh, oh, vad härligt. Det vet jag inte. Problemet för Ragnar idag är att han får nog tyvärr inte säga så mycket nu innan här. Han får bara gå omkring och vara vacker. Och det är han väldigt duktig på. När han kom hit vid lunchtid efter att ha vaknat så såg han väldigt sliten ut. Han såg ut som sin egen morfar. Du ser väldigt dålig ut idag, Ragnar. Borde gå hem och lägga dig och sova och lägga dig och åka till natten och ta lite lugnt. Men Ragnar envis, håller det här, går det här eller ska det bli Stig Nahlbom som blir programledare i Café Norrköping? Nu, Ragnar, nu kommer domen. Blir det Ragnar Dahlberg eller blir det Stig Nahlbom? Varsågod. Tack så mycket. Detta är Sveriges sämsta programledare. Nej. God dag på er. Hej. Nej. Jag missar mig idag. Är det pass på? Är det pass på? Ja. Alla glada, smajla, tänk på grannarna hemma. Ja, det var inte lätt att tänka på dem. 20 sekunder kvar. Så tänka på allt roligt man har gjort och klarar. Idag, ja. Tänka på han som var så rolig i bussen. Så det är så mycket tokigt. Välkomna till Norrköping, kvällen före Alla helgons dag. Ikväll får ni här möta prästen Ma Oftedal som berättar om sitt förändrade liv. Det blir bra när vi ska börja halv tolv. Så. Nej, det var väl ingen mer. Ni såg väl honom igår? Ja. Gjorde ni det, ja? Ja, ni tittade på honom igår. Ja, han är ju helt underbar. Ja, ja, det håller vi med om. Så ni. Ja, ni kunde ju ha anmält er. Så hade ni ju också fått följa med naturligtvis. Komma nästa gång. Ja, det får komma nästa gång. Så nu åker jag och Clara på fredag. Och jag tycker att det ska bli jätteroligt på fredag morgon. Och så kommer vi tillbaka på lördag.
Så så är det. Så nu vet ni det om ni inte simmar på fredag och lördag. Ja. När åker ni hemifrån då? Klockan 8 på morgon och var här klockan 9. För att se på dig. Och chatten. Ja, just det. Nu vill jag ha en kram utav dig. Är det kramdags? Eller ska du få en kram utav dig? Kramdags. Det var din egen kram. Det var inte medskickad kram det här. Nej. Vår kära Ragnar som man ska skicka till släkten. Släkt och vänner, jag kan ta ett till förresten. Så. Då ska vi se, då var det 6 stycken. Min kära syster, jag var så glad. Så. Ja, 30 kronor blir det. Från Robertsfors. Kom ni. Var exa- 6 mil ovanför Umeå. När åkte ni hemifrån då? Ja, vi åkte över ikväll före. Ja, just det. Jag såg att svägerskan i Umeå så vi åkte över. Tack så hjärtligt. Ja, det var lång väg. Ha det så kul. Tack så mycket. Och krya på dig. Tack. Jag krya på dig. Vi har också en kram, va? Ni har bara två gånger vara knös. Vi ska inte vara knösliga här. Tack ska du ha, Ragnar. Det är trevligt. Jag hoppas det blir bra nu. Ja, då. Jag ska nog inte sitta långt bort. Ja, det ska jag. Du är duktig ändå. Tack. Ja. Jag hörde att de hade bäddat ner dig idag. Ja. Det var väl. Hälsa till din söta. Hon är här. Jaha, du har inte sett mig själv. Ja. Vad ska du göra ikväll då? Ja, vi ska åka till hotellet och äta middag. Ha det så kul. Tack så mycket. Ja, tack för det. Vem sa nu detta? Du ska ha en kram från mig. Ska jag få det? Ja, och så ska du få en pussy från min gamla mamma. Nej. Hon tycker du är världens finaste. Vad heter hon? Stella, kompis. Hälsa henne. Hälsa Stella. Ja. Tack så hjärtligt. Alltså, du hade mer en puss? Ja, ifrån henne, från ja. Henne. Mm. Jag måste inte tack så mycket. Jag tycker du är så fin. Du är den bästa. Ja, han svarar. Tack. Ja. Vad ska det bli nu då? Är det något sånt här bra? Oj, oj, oj. Jag vill inte krama dig för du är så förkyld. Tack ska du ha i alla fall. Det är mycket snyggare i verkligheten än på TV. Jag kan inte bära sånt. Jag kan nej, inte men det är sant det. Sånt orkar jag inte. Och så den också. Och se vad är det för kort då? Är det han? Ja, men vi har ju tagit han nu. Får se på honom mer. Du vet väl att du är en svärmorsdröm? Nej. Joho då. Det är en myt. Och sen var han ju redan förlovad. Så där hade man ju inte en chans. Nej, inte en men hans fru, blivande fru då, de ska väl antagligen gifta sig snart. Efter vad jag har läst i skvallerpressen. Ja, det står ju allt. Du vet, jag har ju det här se och hör. Ja, jag med.
Jag prenumererar på den. Ja, det gör jag med, vet du. Så vi har något ihop. Ja. Och där står ju allt. Där står läsa. Precis allt igen. Men kaféet är ju väldigt trevligt. Ja, mycket, ja, mycket. Fantastiskt. Han är mycket finare i verkligheten, tycker jag. Ja. Men det är ju så. En på TV. Ja, men det är ju så. Det är alla. Så. Ja, visst. Jag var förresten förra veckan på en sån här ekonomisk föredrag med Pia Nilsson och som har det här ekonomi i TV. Tack så väldigt mycket för att ni kom hit idag. Hoppas att ni tyckte detta program var trevligt. Det går väldigt fort när man väl kommer igång, som ni märker. Och detta var ett Café Norrköping den 460... Förlåt, jag måste räkna. 469 var det. Tack så hjärtligt och hjärtligt välkomna åt dem. Jag har lust lite senare till. Då ska jag låta lite annorlunda. Hej då! Alla tjejer gillar Ragnar. Ja, tror jag. Jag.